Välkomna till Mälaren, Mälarens pärla. Alltså Tobbe, det är lite hurtigt. Hej, har du precis som jag alltid velat haft en sommarstuga? Nu har du chansen. Tobbe, det är lite säljigt alltså. Syns jag nu? Ja. Ja, skit i vi kör i alla fall. Välkomna till Mälaren, idag. Lite mycket barnprogram va? Mm. Och lindblommor och kamomill. Låt dem få leva. De är ju... Först ut har vi ju då framsidan. Där man har kvällssol hela kvällen lång. Här har vi haft många härliga grillkvällar med hjälp av den här lilla pärlan. Jajamensan, elektrisk golvvärme. Är det här inne i stugans hjärta, spa-avdelningen. Men alltså, det är väl ändå ett badrum? Ja, spa. Potato, potato. Välkomna in i gäststugan, where the magic happens. Men alltså, det är väl i sovrummet? Vadå, som the magic happens? Ja. Nej men, alltså du fattar inte hur mycket som har hänt där. En gång fick vi måla om efter ett par gäster. Och lindblommor och kamomill, låt dem få leva. De är ljus och sköna. Låt barnen dansa som änglar kring lönn och all. Köket, kära vänner, det är mumma. Här inne finns det en ny spis och massor av grejer i kylen som jag lämnar till nästa ägare. Och här inne har ni mittpunkten i detta slott, vardagsrummet. Vadå slott? Ja. Hur stort är det? Nej, men 55 kvadratmeter. Men det är väl inget slott? Nej, men va? Får inte fantasi. Det är altaner på båda sidorna. Det är inglasade uterum. Tänk till. Gräsmattan, kära vänner. Här lämpar det sig för fotboll. Hopp. Vad gör filmen inte där? Bland det roligaste man kan göra här. Det är att klippa gräsmattan med den här lilla gumman. Med utsikt över hela Mälaren. Slut för idag, tack för idag. Hoppas ni blir sugna på att köpa den här Mälarens pärla. Du Tobbe, ingår gräsklipparen? Den här? Ja. Det kan du glömma. Den här tar jag med hem. Woho! Är det okej då? Men då får du kanske sjukt. De är ljus och sköna. Låt barnen dansa.